under de senaste veckorna så har det successivt kommit in en del frågor eller påpekanden till oss om att man har, men dels att man har sett förseningen, vi har fått höra att några har fått lappar i sina brevlådor. Vi har också fått höra att det ska ha delats ut flygblad i Kista galleria. Ja, men en del personer känner ju en oro. Det här är ju ett extremistiskt budskap från en extremistisk organisation. Åsiktsbildningen i sig är ingenting som vi kan ingripa mot som poliser. Så det här faller inte under rätts mot folkgrupplagstiftningen. Att det enda sättet att bevara islam, att skydda islam, det är att tillämpa det och att etablera det islamiska kalifatet som skyddar islam och muslimerna. Så upp för islam och hela islam. Inte vissa delar av islam. Inte en reducerad version av islam. Utan islam. Att vi presenterar islam ideologiskt. Starkt, intellektuellt, politiskt och utmanar väst. Islam kommer att segra. Islam kommer att spridas. Islam kommer att bevaras.